Ser det här kommit här? Ja! Jag hör det inte. Säg högsta ja. Ja! Jag vill att ni ger världens största applåd och all kärlek ni har egentligen till en av mina favoritkomiker. Här kommer han. Han heter Ludde Samuelsson! Tack så mycket! Tack så mycket! Hallå, hallå! Det är väldigt roligt att vara här och spela in här i Göteborg. Eller ja, jag bor ju här. Kul att vara i stan där jag bor. De flesta av er bor här också, gissar jag. Jag vet inte, jag har bott här i ett gäng år nu och jag tror att jag känner mig som en göteborgare ändå. För jag känner mig lite trött. Det är den stämningen. Vi är ett ganska trött gäng som bor i Göteborg. Det känns som att det är den känslan som håller ihop den här stan överhuvudtaget. Alltså, göteborgare, det är bara folk som inte orkar flytta. För alla vi som bor här, vi vet ju att det finns andra städer man kan bo i. Alltså, vi vet ju att det finns New York och London och Paris. Men det är som att alla göteborgare i slutet av varje dag kommer fram till så här: men jag har ju alla mina grejer här. Jag åkte tåg till Stockholm för ett tag sedan. Och jag blev lite försenad. Och det gör inte mig någonting, har jag märkt. Men jag upptäckte att det största problemet, det finns ett problem när man åker tåg: de andra passagerarna. Det är alltid de som, speciellt de som vill ha mer information. Oavsett vad personalen berättar för dem, som i vårt fall då, vi stannade till och så sa de så här: vi har fått stanna till här för ett ström av brott och vi vet tyvärr inte när vi kan börja rulla igen, och det är dessvärre all information vi har att delge för tillfället. Då sitter det alltid någon sån tanta snett bakom en som är så här: och det värsta, det är att man inte får någon information över halvetaget. Och det är en sån tanta, hon satt inte där först, utan när tåget saktar in då hon bara växt ur sitt jävla säte. På något sätt. Och man säger, man får aldrig någon information. Då sitter jag och känner så här: jag läste någonstans att Sverige rankas som ett av världens bästa länder. Och jag tror fan att det stämmer om man räknar bort invånarna. Det här landet är ju best by default. Alltså fabriksinställningarna för Sverige, det är så här: fred, rent vatten och melodikrysset. Det går liksom inte att få bättre förutsättningar. Så blandar det ju människor som är så här: man får aldrig någon information om vad som händer. Det är för lite information. Det är det som alla klagar på, att det är för lite information. Jag håller inte med. Jag tycker det är för mycket information. Speciellt när man åker tåg. Du kan inte kliva ombord på ett tåg idag utan att det är såhär: observera att ni har klivit ombord på SJ snabbtåg, och på SJ snabbtåg gäller endast SJ snabbtågsbiljetter med tillhörande platsreservation. Inga pendelkort eller lokaltrafiksbiljetter är giltiga på denna avdrag. Var vänlig, fäll ihop barnvagnar och placera dem inte i vestibulen. Det är våra nödutrymningsvägar. Väldigt viktigt att tänka på. Det här tåget inte ens börjat rulla. Och det känns som att jag vet allting liksom. Och sen är det tid för avgång. Och då är det som att ingenting har sagt. Mina damer och herrar, välkomna ombord på detta SJ snabbtåg nummer 435 som ska ta oss till Stockholm. På färden upp till Stockholm kommer vi göra uppehåll i Skövde och Katrineholm innan vi når vår slutstation. Vi har en lugn avdelning med oss ombord och den finner ni i vagn 2-3, och där vi ber att respektera de resenärer som valt att resa på sätta sätt genom att sätta mobiltelefoner och dylig utrustning på ljudlöst läge. Är det så att ni sitter på rätt plats i tåget så kommer vi inte gå runt och kontrollera era biljetter. De har fan börjat berätta vad de inte kommer göra. Det är alldeles för mycket. Hur ska det sluta? Hur ska det sluta? Vi kommer inte heller göra uppehåll i Norrköping, Linköping, Mjölby, Nässjö, Alvesta, Hässleholm, Lund, Malmö på vår färd mellan Göteborg och Stockholm. Ja, med det sagt så blir vi luta er tillbaka och ha en behaglig resa nu. Och man sitter där och pulsar så här: tack, äntligen kan man få åka tåg i lugn och ro. Ett meddelande från bistron. Vi har en bistro med oss i vagn nummer 4 och där kan man köpa varma och kalla drycker, godis, chips och populära reklamgång. Vi kommer öppna bistro om cirka 15 minuter ungefär, men då lovar jag att ropa ut igen som bara: det kan jag fan tänka mig att du kommer göra. Kan man hålla käften i detta land någon gång? Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome aboard this SJ High Speed Service.
Ja, men för, det är fan aldrig tyst alltså. Det är fan aldrig tyst. Och sen när de har sagt klart det är så här, nästa uppehåll Skövde. Och i Skövde blir det avstigning på vänster sida i tågets färdriktning. Varför måste de berätta det? Varför är det väsentligt? Jag ställer om frågan. Är det någon här inne som har misslyckats med att gå av i Skövde någon gång? För att inte visste vilken sida som plattformen. Vad händer om de inte berättar det? Står tantan i vestibulen och bara så, åh, det värsta är att man inte får någon information över huvud taget. Jag är så himla trött på folk med motorcykel. Det är, har ni någon gång varit ute på stan och haft en bra dag och så kommer det så här en motorcykel bredvid så här. Vad vill de? För det känns som att det enda de vill säga är så här, jag har en motorcykel! Och man är så, du, vi ser det kompis. För det grejen är, det är liksom, de hade kunnat komma till fots och jag hade fattat. För motorcyklister ser fan ut som motorcyklar, det är så himla lätt. Det är lite tårta på tårta. Det ser ut som Kalle Moreus i skinnväst. Som rider Kalle Moreus i skinnväst. Det är så en motorcyklist. Det finns ingen funktion. Alltså folk har ju motorcykel bara för att jävlas. Alltså det är som folk som har shorts på vintern. Det är ju ingen... Jag har aldrig sett en motorcyklist på stan med ett ärende. Jag har aldrig sett någon fylla den sidovagnen med såna blomlådor från granit liksom. Så. Nej, i sidovagnen där sitter ofta en liten tant. Ja, det här varje sommar gör man. Ja, men jag tycker att det är så... För framförallt så är de dåliga. Alltså motorcyklar, de är farliga. Det som är så absurt är hur kan vi ha nollvisionen och samtidigt tillåta motorcyklar? Alltså vi har ett gemensamt mål i Sverige om att ingen ska skadas allvarligt i trafiken. Och så har vi motorcyklar som är såhär, nej, tänkte inte vi hjälpa till mig. Vad är det för upplägg? Alltså, okej, man kan väl ha motorcykel, men man kan ju inte vara ute i trafiken med en motorcykel. Det är ju det som är. Och nu kanske någon har motorcykel och tänker så, nej, mitt stora fritidsintresse. Så, jo, men du kan ju inte vara ute i trafiken med din jävla hobby, fattar du väl? Tänk om andra skulle vara det. Trafikinformation, E4 nollgående. En man spelar paddel. 7 döda. Jag har faktiskt en sak att berätta för er. Jag ska bli pappa. Ja. Med min fru då. Liksom, vi gör det tillsammans. Det är lite sjukt så. Så nu är vi gravida. Det är ju ett uttryck jag inte tycker om. Min fru breakade nyheten till några kompisar på det sättet. Så här, vi är gravida. Och jag tänkte, det är jag inte alls. Liksom, och sen förklarar hon för mig att ja, men jag sa vi för att du inte skulle känna dig utanför. Och det kan jag förstå. Men jag som kille kommer ju aldrig säga vi är gravida. För att om man som kille säger vi är gravida, man låter bara som någon som försöker liksom ta åt sig uppmärksamhet för en bedrift man inte har någonting med att göra. Man låter sådana fotbollssupportrar liksom. Vi vann! Ni vann. Och du satt på O'Larrys hela matchen. Ni vann. Tänk alltså, vi är gravida. Man säger inte så och i någon annan situation där man delar på ansvaret så här. Inte Kerstin hemma, nej, vi är och handlar så. Alltså jag kan förstå syftet med liksom. Jag tror idén med att säga vi är gravida. Men jag tror att det är ett väldigt dåligt sätt att lära killar hur en graviditet känns. För det leder ju bara till någon så här, hur var din graviditet? Skitbra! Kunde ha de här byxorna hela tiden. Alltså, men jag kommer aldrig säga att vi är gravida. För det känns elakt, det känns förmätet att inkludera mig i det medicinska tillståndet. För premissen är att jag ska säga att jag mår dåligt när jag mår ganska bra. Liksom. Det är...
Ja, så, för min fru, hon mår liksom illa konstant, hon får inte dricka sprit, hon måste dubbelkolla allt hon äter med Livsmedelsverket. Jag kan liksom komma hem pissfull på så här jordgubbsshot, salami och marulk. Ska jag då klaga med att det här påverkar mig också faktiskt? Älskling, jag tror inte jag kan ha de här byxorna längre. Men det är så, när jag fick reda på att jag ska bli pappa, så det en av de första grejerna som hände var att min åldersnoja försvann. För jag har haft ganska mycket åldersnoja, och nu så har jag bara insett att jag är bara en sån märklig ålder. För jag är 32, är ni det? Ja. Ja. Alltså det är... Det märkligaste med att vara 32, det är att det finns unga människor nu. Det fanns det inte förut. Och det finns unga människor som jag inte fattar. Alltså trendmässigt så är jag utspelad nu. Alltså jag, om jag ser en grupp med 20-någonting, så jag kan inte avgöra vilka som är töntarna och vilka som är de coola längre. Jag kan inte det. Jag såg en kille idag på sån här elskoter. Han hade en mittbena och bra hållning. Vem är han? För på min tid då fick man välja mellan flickvän och en sån frisyr. Och det är därför jag har en annan frisyr idag. Alltså jag har ju mainstream frisyren. Jag chansar ju inte på trender. Jag har liksom klassiska kille frisyr. Det ser ut som Patrik i Bonusfamiljen. Det är så... Oh, tror jag. Det är därför jag har liksom samma utstrålning som tofu. Att man vill liksom inte... Man vill inte chansa liksom. Men på något sätt så fattar jag att det är 90-talet som har kommit tillbaka nu. Det är liksom det modet som har återvänt. Men det gör att alla unga människor, för mig ser ut som alla karaktärerna i mina spanskböcker från högstadiet. Det är så absurd. Den enda skillnaden är att de har ingen aning om när tågen till Sevilla går. Men jag märker ju liksom att, för grejen är att jag hatar inte, alltså jag säger ju att du är yngre än jag, och jag hatar inte unga människor, men innan så blev jag ledsen när jag fick syn på dig, eller sådana som du, för att du är liksom beviset på att min tid är förbi. Liksom, men nu när jag vet att jag ska få ett barn, då känns det som att jag har ett litet S i rockärmen. Det är så skönt. När jag liksom möter unga människor på stan. För unga människor på stan, de går alltid i bredd. De är alltid kompisar och de går så här i... De går i slow motion. Eller det känns som att de går... Alla unga människor, de ser ut som att de kommer ut från en explosion på film. Liksom. Och de... skrattar och är kompisar liksom. Och... Och jag hör aldrig vad de pratar om, men det ser ut som att alla unga människor, alla kompisgäng på stan, det ser ut som att det enda de säger till varandra är så här: alltså vi är typ framtiden! Och förr, då blev jag liksom ledsen och så här: jag vill också vara framtiden, dum, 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 dum. Men nu, när jag vet att jag ska få ett barn, då tänker jag så här: ha! Jag har gjort en ny! Som kommer demolera ert självförtroende. Om 20 år, är det där TikTok eller? Jävla boomers! Det är så jävla skön känsla. Men jag vet ju att, jag fattar också att jag är för gammal liksom för vissa grejer. Jag är för gammal för P3. Det funkar, P3 funkar inte längre för mig. P3 Nyheter funkar inte längre för mig. Det är så himla konstigt att de inte kan prata ordentligt längre. Det som P3 Nyheter gör, det är att de säger inte man och kvinna, de säger kille och tjej. Och det är så konstigt att de gör det. Alltså jag fattar verkligen inte. De kan liksom inte säga en man har anhållits för skottlöshet, så det blir så här, en kille har anhållits. Alltså vad händer? Fattar inte lyssnarna annars eller varför? Vad händer om de skulle säga en man anhålls för skottlöshet? Vadå, var det en kille eller? Ja, jag vet inte mannen. Jag är för gammal för P3 Nyheter. Alltså det, de är mest pinsamma nu. P3 Nyheter känns som lärar-rap. Det är så de betyder. Alltså det kommer ett telegram liksom, man döms för styckmord på kvinna, och Peter Nyhet säger såhär: en dude döms för att ha shoppat upp en Gary.
läser man deras Instagram så står det bara såhär: "He got 99 problems but a bitch ain't one." Vi är lite oroliga för framtiden. När man är 32, då är man inte framtiden. Då är man samtiden. Det är ju så. Alltså, titta på mig. Jag personifierar känslan, nu blev det så här. Och jag har märkt det. Jag är exakt lika gammal som alla hus som byggdes på 90-talet. Alltså ni vet att jag byggde orange tegel, blåa balkonger liksom. En sån byggnad som alla människor gått förbi någon dag och tänkt så här: fan vad ful det är. Hur blev det så här? Hur blev det så här? Det vet du. För 10 år sedan då pratade folk med mig som om jag var framtiden. Liksom. Alltså pappa på studenten så här: lycka till i framtiden. Liksom. Det var inte det senaste han sa till mig. Det är... En av de senaste grejerna min pappa sa till mig, det var så här: kan du följa med och köpa Chromecast? Det är så jävla... Jag följde med min pappa Mediamarkt, köpte Chromecast. Alltså gissa vad, han kunde det helt själv. Det var, fyllde ingen funktion. Stod 1,5 meter bakom så här, såg ut som världens ofarligaste torped. Jag sen när han hade betalat, då var det så här, vände han sig om, sa han så här: det är en sån här, va? Man är bara någon sån jävla vaktmästare. Så, jag har ingen åldersnoja. Så här känns det att vara 32. Det känns märkligt att det har gått ganska lång tid och jag lever fortfarande. Alltså livet är fan långt. Alltså det säger jag som någonting positivt liksom, men jag är redan full av intryck. Liksom, men livet bara fortsätter. Det är det som är så. Jag vaknar varje morgon och säger: åh, kommer det mer? Liksom, jag känner mig som en sån hårddisk som börjar bli full. Det är därför jag vill ha ett barn nu. Jag behöver ett extern minne. Så jag kan föra över data när det börjar bli... För det är det föräldrar gör. Alltså bara prata så: när jag var liten så kostade bussen 7 kronor. Vuxna som pratar med barn är så jävla intresserade av inflation. Har ni tänkt på det? Om jag hade 10 kronor 1974 kunde jag köpa hoa, kejl och godis. Det var mycket pengar på din tiden! Vi har inte bestämt namn och så, men backup! Vad sa du? Är det namnet? Ja, exakt. Men, som sagt, vi har inte bestämt än, men backup! Så jag vet inte... Jag förstår att du är i P3 Nyheter-generationen. Nej, förlåt, Målnet heter det. Du vet inte vad. Backup, jag, det är jävligt mycket 2003 att säga backup. Om, 32, det är ju mainstream-åldern. Det är nu man bara rättar in sig i ledet. Liksom, man orkar inte göra uppror längre. När man är 20, då orkar man liksom tänka, så där ska jag göra i framtiden. Och sen så kommer man hit och bara, nej. Nu gör jag, sluta flyga var en sån grej. Jag tänkte, jag ska inte vara en sån som flyger. Och nu är man så här, det är jävligt långt till London. För det har jag insett så här, att jag kommer inte klara att sluta flyga. Men det är inte mitt fel, utan det är min art som är för dum. Alltså flyga över taket för mitt intellekt. Alltså det bara är så. Alltså, sist jag skulle flyga, då gick planet vid lunchtid. Jag kommer dit 04.00. Och jag har stressat dit, så det är bra att vara där i tid faktiskt. Och jag var ju långt ifrån ensam. Alltså alla andra passagerare där, det var ju som Black Friday stämning. Alla sådär, flyga, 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 flyga. Flygplatsen är inte ens öppnat än. Piloten kommer sen med nycklarna såhär: var det ni som skulle flyga eller? Vi är... Alltså, jag tror att människan kommer ha väldigt svårt att sluta flyga. För det var ju vi som drömde om att börja flyga. Det är därför, vi har ju samma hjärna som de som försökte lära sig att flyga.
Och det är alltså samma gäng som så här satte fast två vingar på en cykel och cyklade den cykeln ut för ett stup. Och bredvid stod en sån uppfinnare och förde anteckningar. Så, nej! Men, och det var inte så att de bara råkade börja flyga, utan de försökte tills det gick. Alltså det var, vi kallar de här människorna genier, men det var ju idioter med tålamod. Det var ju det var. Många sådana upptäckare vi kallar liksom barnbrytare, det var ju inte alls. Alltså Christopher Columbus, vi har samma hjärna som Christopher Columbus. Det var inget geni på något sätt. Det var ju bara ett bevis på att människan är beredd att segla över horisonten när man är sugen på curry. Alltså, människan är beredd att vila i jorden för att flyga i luften. Och det, visst, det är sjukt att vi flyger trots allt vi vet om klimathot och så här. Men det är sjukare att vi flyger trots 9-11. Jag tror det är där vi måste... Och jag har kollat upp det här. Sedan 9-11 så har människan börjat flyga mer. Vad är det för jävla slutsatser då? Jag tror de flesta minns 9-11. Världen stannade upp i ett chocktillstånd. Har du hört vad som har hänt? Nej, vad är det som har hänt? De har flugit in i World Trade Center. Och vi reagerar så här: va? Flög de? Flika! Och det här bevisar ju bara att människan är ett djur. Ett djur som alla andra, men fortfarande det smartaste djuret. Liksom, vi tänker inte på att vi är djur för att de andra djuren är så dumma. Det är ju ganska det är ensamt på toppen. Alltså tidigare i veckan, då försökte jag hjälpa en geting att flyga ut genom ett öppet fönster. Har du försökt hjälpa en geting ut? Det går inte att resonera med en sån geting. För du, jag har öppnat här, så om du bara flyger runt där det inte är glas så kommer livet bli helt jävla fantastiskt för dig. Och getingen bara är så här: fönster! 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 Flyga är vårt fönster. Jag tror att det är det som är grejen. Det finns människor som inte flyger. Greta Thunberg heter hon. Och det tycker jag är imponerande liksom. Och jag tror bara att jag tänker att hon måste ju vara det första exemplaret av nästa art av människa. Alltså en sån homo superior. Eller något. Alltså nu kanske jag får det låta som att hon är en sån ybermensch. Det är inte det jag säger. Hon är inte så. Det är liksom, hon bara pyttelite smartare än vi. För vi kan ju följa Gretas resonemang. Det är inte kontroversiella grejer hon säger egentligen. Så här, vi måste rädda planeten. Ja! Genom att sluta flyga. Flyga, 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 flyga. Det är ju där hon tappar oss. Det är där hon tappar oss. Men det måste vara så jobbigt att vara Greta Thunberg. För alla hon träffar är ju en idiot. Alltså, ur hennes perspektiv. Hon måste fan känna sig som den första människan känner sig bland neandertalarna. Alltså, inlandsisen är på väg och Greta är den enda som har ställt sig upp och bara: hallå, gänget, vi måste lära oss att göra upp eld och det är jävligt bråttom nu. Och alla vi andra säger: kolla en sten, den kanske man kan knulla mig. Greta Thunberg är den där enda personen som tar ansvar för ett grupparbete. Du vet, den stackars jäveln som måste starta chatten. Så, hallå gänget, vi måste ses på onsdag och fixa det här. Alla vi andra, vi är de som samma onsdag svarar så här: åh, sorry, såg det här nu. Vi är liksom bara med på redovisning. Jag står och läser innantill från något papper som hon har skrivit åt. Och så här: delfinen är ett äggdjur som lever i saltvatten och äter bara småfisk och plankor. Plankton! Plankor. Det var allt från grupp 3. Kan vi få ta en selfie med dig, Greta? Känner ni till den här 10 000 meters klubben? Det måste ju vara det bokstavliga beviset på att flyga är toppen av människans hjärnkapacitet. Vi lärde oss stiga till 10 000 meter. Och väl där så var det två piloter som bara tittade på varandra så här: du vet varför det heter cockpit, va?
Ja, nej, men jag ska ju bli pappa. Det känns helt absurt. Men det har liksom börjat sjunka in lite. Vi börjar liksom titta på det praktiska. Börjar liksom så här gå. Vi var kolla liksom grejer till lägen, såna spjälsängar och sånt. Vi var så här på. Vi gick på second hand i helgen. Jag vet inte, brukar ni gå på second hand? Ja, okej. Han skämtar om känsliga ämnen. Vi brukar hitta mycket bra grejer på second hand, men hur stort är andrahandsvärdet i pokaler? Varje gång jag är på second hand så möts jag med en sån hylla med priser och skit, sån Lerums skytteförening och så. Ska jag köpa en sån? Är det tanken att jag ska köpa och visa för gäster hemma liksom? Och en annan tog jag en klubbmästerskap på 95, vet du, det är. Wow, vann du klubbmästerskap? Nej, en annan. Nej, men det jag skulle säga var att den här pappa, den har liksom börjat sjunka in. Att jag ska bli pappa, det tog ganska lång tid för mig att bli glad över att jag ska bli pappa. För vägen dit har varit ganska jobbig. För jag och min fru, vi är lite sist ut i kompisgänget. Och det är jävligt jobbigt att försöka få barn när massa människor runt omkring en får det. För när man inte lyckas, man vet liksom inte om något är fel. Och framförallt inte vad som är fel. Det kan vara så jävla mycket. Så får jag säga, är det hon? Är det jag? Är det motvind? Man vet liksom inte. Man blir som en sån golfare som du går dåligt för. Och man är så, fan, jag skulle vridit över tummen. Man vet liksom inte vad som är fel. Och det är också stressigt att försöka få barn när andra runt omkringen får det. Alltså barnatillverkande går i tre steg. Alltså, ett, man försöker för att man vill få barn. Två, man ser andras ungjävlar och tänker så här, din lille satan. Och tre, man bara försöker få barn för att se om det går. Så när min fru berättade att hon var gravid så sa jag, bra, då vet vi att grejerna fungerar i alla fall. Kan fokusera. Fokusera framåt. Så jag är glad för det, men det är ju superläskigt såklart. För nu måste jag ju liksom lära den här människan grejer. Jag ska ju berätta för den vad som är rätt och fel. Och det vet man väl inte. Jag vet inte vad som är rätt och fel. Eller det enda jag vet är fel, det är att jaga giraff. Det är den enda känslan jag kan känna. Det här är fel, att jaga giraff. Jag insåg det för ett tag sedan. En kompis skickade ett YouTube-klipp på mig. En kompis skickade ett YouTube-klipp till mig på en kille som jagade giraff. Det var så här, troféjägare. Så här, vem jagar giraff? Och det var liksom inte Felix Herngren, det såg jag. Det var en sån skurk. Han såg ut som killen som tog över djurparken i Tiger King. Så såg han ut liksom. Men jag tänkte, vad har man för fel i huvudet om man jagar giraff? Alltså till och med lejonen på den savannen tyckte det var lite weird. Alltså, wow, what the fuck man, vi ligger ju för fan här. Det är ju bara en giraff, vad gör du? Stod ett gäng hyenor bakom en buss här. Hej! Mm. Och jag kände inte giraffen i fråga, men jag lovar er, jag garanterar att den inte hade gjort någonting. För giraffer är oskyldiga. Alltså evolutionen har gjort giraffer oskyldiga. För det första så är de växtätare, så de dödar ingen själva. Nummer två, de äter ju från träd, alltså de tar ingen mat från någon annan. Giraffen är liksom savannens svar på den där kollegan som ställer in disken längst in i diskmaskinen. Så att alla andra kan ha en trevlig dag och inte skriver en lapp. Fattar ni trevliga? Giraffer, och så är det folk som jagar såna. Det finns ingen anledning att... Giraffer är bara ett trevligt inslag. Jag kan inte komma på en anledning att döda och jaga ett trevligt inslag. Det är som att skjuta Anders Ankan Johansson. Vem gör det? Finns inga skäl heller. Så varför sköt du Ankan? Så här, han stack upp. Vi har inte ens tämjt giraffer. Det är väl måttet på hur oskyldiga de är. Vi har inte ens liksom gjort anspråk och utnyttjat deras förmågor som vi har gjort med typ alla andra djur. Direkt så här, oxar, ploga, hästar, bär våra grejer, elefanter, bär våra grejer i Indien. Giraffer!
Kan inte ni bara vara där? Jag vill inte ha er. Kan inte ni vara där och äta lite blad? Det var så trevligt om ni var med. Lite. Och giraffer är ju säkert jättetrevliga. Men kan vi inte hjälpa er med någonting? Hon säger, nej, vi löser det. Vi uppfinner skylift och sekatör istället. Det löser sig. Vi gör grejer på. Nej, men det är fel att jaga giraffer. Det är för lätt. Giraffer är helt försvarslösa. Giraffer slåss med huvudet. Visst är det? Och det är säkert jättebra mot andra giraffer. Det är ju helt värdelöst mot ett markangrepp. Nej, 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 nej. Ska jag bara gå ner i spagat lite? Ska vi se om det löser sig. Inga andra försvarar sig. Inget land skulle försvara sig. Det är som att försvara sig med hov. Oj, vi trodde bara ni skulle skicka fjärilarna. De är helt värdelösa. Giraffer är värdelösa på långt håll också. Alltså okej, att de har den här jättelånga halsen som de kan upptäcka fara på avstånd. Men vad ska de göra med informationen egentligen? De kan inte gömma sig. En giraff är bara en ubåt på land. Det är bara giraffer. De ser bara sitt öde före alla andra djur. Nej. Nej. Något med det. Ja. Så det kommer en ung jävel få lära sig i alla fall. Nej, men det känns så himla nervöst. Man ska bli, alltså man vill ju inte bli en förälder. Eller alltså, jo, det vill man ju. Man vill inte bli personligheten förälder. Det är där man inte vill ha. Alltså, alla mina kompisar har barn. Små. Och jag vet det, för jag följer dem på Instagram. Jag tror att vi alla har någon i vårt flöde som gör varje uppdatering till en kärleksförklaring. Man scrollar och ser så här 8 suddiga bilder från så här Leos lekland. På någon jävla 4-åring med snor i näsan och mord i blicken. Och ändå är bildtexten så här: älskade busunge! Idag har mamman fått sitta stilla många minuter, men tack för att jag får göra din mamma och du förgyller mina dagar varje dag. Blått hjärta för det är en kille. Och det är så få småbarnsföräldrar jag har i mitt sociala flöde som jag ser och tänker, du mår bra. Hur vore de föräldrar bara skrev vad de kände på sin Instagram istället? Hade det varit mycket skönt? Alltså, det hade jag velat läsa. Man scrollar, man ser samma unge och så står det bara, hur kan man vara dålig på Duplo? Och jag vet inte, nu har ju inte jag barn så jag kan inte fatta det här än, men det måste vara så stressande för föräldrar att varje gång de ska uppdatera sina sociala medier så måste de formulera en positiv åsikt om någon som är i princip inkompetent. För så var det inte när jag var liten. Alltså om jag bläddrar i ett familjealbum, det står ingenting om vad mina föräldrar tyckte om mig. Det står liksom Öland 97. Och sen så man vill ju inte bli en sån föräldraledig som andra ska umgås med. För alltså, har ni någon gång umgåtts med en föräldraledig kompis och dess barn? Det är ju, alltså det känns bara som att man stör dem. Och det sjuka är att jag och barnet är liksom på samma sida. Så att det här är inte en bra idé. Alltså jag är stressad av att umgås med småbarnsföräldrar. Det stressigaste jag vet är när småbarnsföräldrar ska ge sina barn alternativ för att de ska lugna ner sig. När de säger såhär, vill du ha korv eller fiskpinnar? Och så här, han är 4 år gammal, han skiter i vad som är under ketchupen. Han ska ha näring tills han är 18 och sen ska han dö. Alltså på sikt såklart. Men jag kan tänka så här, får man inte rösta till riksdagen så får man inte välja mat. Den regeln måste vi ju kunna ha. Det här är det stressigaste jag har hört på riktigt. Så här, nu räcker det! Vill du ha glass eller gå och lägga dig? Glass eller gå och lägga sig? Det är 2 olika blodtryck. Alltså. Men det är som att välja mellan massage och skenavrättning. Det kan man inte... Kanske småbarnsföräldrar såhär, vänta bara!
Ibland måste man faktiskt förhandla med terrorister! Ja, hamnar jag i den situationen, då tänker jag koppla in professionella förhandlare i alla fall. Det kan jag klart för. Eller det kanske är en bra idé. Tänk om man skulle skicka in sådana vabbar i ovala rummet när talibanerna hör av sig. Enough is enough! Do you want to blow up the White House or do you want to go to bed? Det är... Ja, nej, men man... Man måste ju bli mainstream när man blir förälder. Det är ju det. Det handlar om. Man måste liksom säga saker som alla andra säger. Man måste låta som alla andra. Så här är det full rulle. Det är lite kaosigt just nu. Här är det någon som har bajsat. Och jag hatar att säga saker som andra säger. Jag vet inte om det är för att jag jobbar med det här. Men jag har... vill verkligen inte göra det. Och det är sån dum strävan jag har. För jag kommer ju säga så. Vad ska jag säga när det luktar bajs? Jag måste ju säga, här är det någon som har bajsat. Ska jag formulera mig intellektuellt? Är det det jag ska göra? Så, jag detekterar aromatecken på fekalier. Så kan jag inte säga. Jag låter som en sån psykopat. Det är som att skriva med ett annat typsnitt än areal. Det är bara psykopat. Lämnar in sitt CV i Wingdings. Och sen så måste man prata bebisspråk. Det tycker jag känns pinsamt. Här är det någon som har bajsat. Jag tycker det känns... Jo, det känns pinsamt att prata bebisspråk. Och jag tror det beror på att bebisspråk, det ligger mycket längre ifrån killarnas röstläge än tjejernas. Så när man pratar bebis, det känns liksom som att jag försöker lura barnet att jag är dess mamma. Här är det någon som har bajsat. Och inte så bra på att lura. Så det känns som att jag på mig så här, liksom peruk och löspattar från Buttericks när jag gör det. Det ser ut som han Lukas Simonssons Instagram. Jävla sopa. Men alltså... och jag har ju läst att man pratar bebisspråk för att barn har mycket lättare att knyta an till det röstläget. Men det känns creepy att mina impulser säger till mig så här: det är bäst om man inte fattar att det är du. Så jag är så rädd för att mitt barns första ord ska vara så här: mamma! Och vem är du? Och var är här är någon som har bajsat tjejen? För jag gillade... Är du en transperson? Vilken resa du har gjort. En annan sak som är en ny känsla, det är att när man pratar bebisspråk, det är en sån tydlig signal till andra, i mitt fall tjejer, att jag inte är på marknaden längre. Och det är ju bra, jag vill ju att det ska vara så i mitt liv, men jag har ju fortfarande impulsen kvar att liksom fortplanta mig. Jag har fortfarande en röst som är så här: sprid mina gener vidare. Och jag har inga planer på att lämna min fru, absolut inte. Men min kropp fattar att den har gjort sitt här, och hon kan ju dra. Liksom, så jag står i beredskap att ändå vara en potentiell parningskandidat liksom. Så om jag ser så här tjejer så kan jag höra en röst så här: där har du en öppning. Och jag tror inte att det är något fel, jag tror att det bara är så. Liksom, jag har inga... Om det skulle ta slut mellan mig och min fru, jag skulle bli liksom ledsen, förkrossad, helt förstörd. Men min kropp skulle säga: det är lugnt, kingen. Jag kan berätta en grej till, om ni vill. Ja! Skjut. Har ni tänkt på vilket projekt det blir när man svimmar? Alltså,
För jag svimmade för första gången i mitt liv, för inte så länge sedan. På gymmet svimmade jag. Hade aldrig svimmat förut, 32 år. Men jag hade aldrig gjort det. Jag vet ju typ hur det är, för jag har haft kompisar som har gjort det. Och när jag berättade det här för en kompis, så sa hon så här: ja, men det är det som är det läskiga med att svimma. Det är ju att man är så himla naken. Och det stämmer verkligen, för jag svimmade i duschrummet. Jag är hemskt ledsen, men det var, alltså, det hela började under helt normala förutsättningar. Jag var tillsammans med en naken man i 60-årsåldern i en bastu, och han frågade mig så här: är det okej om jag skvätter lite vatten? Och det tyckte jag var okej, för jag tänkte att han sa lite vatten. Han menar ju en liter vatten. Det fattar inte jag. Så det blev så jävla varmt, så jag bestämde mig för att nu går jag ut och duschar. Det gör jag. Och sen, nästa grej jag minns, det är att jag sitter liksom ner på klinkersgolvet. Har jag fått lära mig att det heter. För det är så, jag tror det är kakel först, men det finns ju klinkers också. Och det, jag vet, det är det ambitiösaste jag vet. Det ambitiösaste information jag sitter på, det är att någon har hittat på två olika namn för plattor beroende på vilken vinkel de har mot jordaxeln. Det är så jävla tramsigt. Alltså det är som att säga, ja, jag heter Ludde nu. Sätter jag mig det. Nu heter jag Lidde. Det är så tramsigt. Jag sitter ner på klinkersgolvet och sen så så ser jag att jag har han bastugubben över mig som säger så här: ramlar du? Det var typ så jag vaknade, och att han vrålade. Och jag bara, ja! Det gjorde jag. Jag köpte hans story rakt av. Och sen tar jag hans hand och så häver jag medan jag hoppar upp. Så här, och lärde mig ganska mycket grejer på vägen upp. För det första så lärde jag mig att jag har ju tydligen en reflex som säger att jag ska hellre stå upp än att sitta ner när det handlar om att vara naken och i duschrum. Och sen så lärde jag mig en grej om att svimma. Lite by doing, kan man säga. För då är, jag hade inte ramlat, jag hade svimmat. Och är det så att man svimmar och reser sig fort, till exempel hoppar upp med hjälp av äldre mans kraft, då svimmar man igen. Jag svimmar fan en gång till. Och så jag vaknar till en gång till. Och den här gången, då kvicknar jag till sådär som människor på film kvicknar till. Ni vet, det är såhär suddigt. Och sen så är det fem ansikten som sticker in i synfältet från olika håll. Men, det var ju kukar. Det var ju kuk. Och då är jag såhär, nu har man blivit lurad alltså. Det första jag hör är att en av kukarna säger, eller människan som den, en av människan som den satt på, säger så här: är det någon som vet hur man gör? Och de står ju i ring, så det ser ut som att de ska runka bulle. Och det är jag som är bullen. Eller de ska runka Ludde. Nej, Lidde, exakt. Ska runka Lidde, ursäkta mig. Men det ska de inte. Men det är en av killarna då som räcker mig sin mobiltelefon, för då har han ringt till 112. Men det absurda är att han säger inte att han har ringt till 112, utan han säger på riktigt så här: det är till dig. Min spontana tanke är så här: det här är patriarkatets fördelar. Liksom sex nakna män befinner sig i ett rum. En ligger i framstupa sidoläge. Någon på andra sidan med en telefonlina tänker såhär: undrar vad han har att säga. Han har säkert något att komma med. Och det är ju till mig. Det är ju liksom, det är någon på Sahlgrenska som ska kolla att jag inte har dött. Och det har jag inte. Jag blöder inte ens. Jag har fallit i ganska god klinker. Man får liksom prata med en sjuksköterska. Och det är så bekvämt och skönt att prata med någon som inte är där. Som inte är naken. Eller ja, det kanske hon var, det vet jag inte. Fråga inte så här: vad har du på dig? Och det var en sån perfekt sjuksköterska. En sån som man vill ha, en sån tanta. Alltså byggd som en industridammsugare. Liksom. En sån Mona Lisa. En sån tanta som har jobbat i vården sedan vårdkön började. En sån riktig. En sån som säger att allt är okej.
liksom, och allt är normalt. Och hon säger det så, det här är ingen fara, behöver inte vara orolig, det här är helt normalt. Alla har vaknat upp med 5 kukar i ansiktet. Det händer den bästa och det händer den sämsta och det händer dig idag. Så jag hade kommit att bli... Och sen så ska hon då förklara för mig att allt har gått bra och nu ska jag resa mig upp. Men hoppa inte. Kunde hon ha sagt, men det säger hon inte, utan hon säger på riktigt så här: ja, om du tänker dig, försök res dig med värdighet. Hur ska jag göra då? Ni har varit helt fantastiska. Tack så mycket för att ni kom hit. Jag heter Ludde Samuelsson. Så himla, himla mycket. Jag råkade köra extra numret.